Yakisugi, kan det funka? Vi tänkte testa i alla fall att bränna de här träbjälkarna och se om de på det viset kan hålla bättre. Vi ska alltså göra en träkonstruktion utomhus och sen har vi olika bjälkar i gran som vi då vill ska kunna hålla ute utan att vi använder något köpt tryckimpregnerat virke. Så de här två, eller de här tre till och med, de har vi sågat med vårt bandsågverk, så de är nya. Den här bjälken här, den blev över när vi gjorde i ordning och satte den porten här bakom mig. Då satt den där. Så den är nog från OK med såg, tror jag. För det var de som sågade virket när den här laggon byggdes. Den här, den är också en gammal. Jag tror att den är sågad på en bonnasåg här i närheten. Så att det är min far som har tagit ner trädet och sen låtit såga den. Så det blir ett litet hopplock som vi allihopa tänkte vi skulle ta och bränna av nu. Så att de ska bli lite mer motståndskraftiga. Vi vill kunna ta ner trä i skogen, ta hem det, såga upp det till virke och använda för projekt som tål att vara utomhus. Det är en utmaning där, för det ska klara både väder och vind. När vi tittade på att bygga en plattform till vår bubbelpool i trädgården och skapa ett litet utespa med lugn och varm känsla, så kom vi in på yakisugi, en japansk metod för att få virke att hålla bättre. Frågan är om vi kan få vår hemmasågade gran att hålla lika bra som tryckimpregnerat virke. Yakisugi betyder bränd seder och en traditionell japansk metod där man bränner ytan på träet för att skydda det från väder, röta och insekter. Tekniken har använts i Japan sedan 1600-talet. Särskilt i kustnära byggnader där fukt, sol och salt luft ställer höga krav på fasadmaterialet. Den här metoden utvecklades i en tid då trä var det vanligaste byggmaterialet. Man letade efter sätt att försöka förlänga livslängden på virket utan att använda kemikalier. Än idag så finns det byggnader bevarade från 1600-talet där yakisugi-tekniken används. Det är framförallt tempel och helgedomar. Men det finns fasader på trähus i stadsdelar nära Kyoto, Kanazawa och delar av Tokyo där denna metoden har använts. Att de här byggnaderna står kvar 400 år senare visar hur effektiv metoden kan vara. Traditionellt så band man ihop tre plankor så att de bildar en triangel och blev en slags skorsten. Och där inne så tände man eld. Lågorna brände på insidan av plankorna och efter förbränningen så skrapade man av ytan och använde virket direkt. I väst används ofta namnet shusugiban med en språklig förvanskning. Det korrekta namnet på tekniken är yakisugi, där yaki betyder bränna och sugi seder. Seder som är träslaget som man använde traditionellt i Japan. Det är ett träslag som redan naturligt har motståndskraft mot röta och skadedjur. I Sverige så har man använt sig av exempelvis folröd färg för att få virke att hålla längre. Och det har vi gjort i Sverige sedan 1700-talet. När träets yta bränns kraftigt förändras materialets egenskaper på flera nivåer. De yttersta fibrerna förkolnas och bildar ett svart kolskikt som fungerar som ett naturligt skyddslager mot fukt, mikroorganismer, insekter och UV-strålning. Vid förkolningen stängs träets porstrukturer igen. Det minskar kapillärkraften, den kraft som normalt drar in vatten i träets celler. Istället för att sugas in rinner vattnet nu av ytan.
Den här effekten är avgörande. Trä som håller sig torrt ruttnar inte. Genom att skapa en yta som motstår vatteninträngning förlängs träets livslängd avsevärt. Eftersom rötsvampar behöver både fukt och organiskt material för att leva hindras de från att etablera sig på det kolade skiktet. Det är dessutom svårnedbrytbart och saknar de kolhydrater som svampar normalt lever av. Träets lukt och struktur förändras vid bränning. Insekter och skadedjur känner inte längre igen det som föda eller boplats och ytan blir mindre attraktiv för angrepp. Det kolade lagret är mörkt och absorberar solljus. Istället för att UV-strålningen bryter ner träet förångas och neutraliseras energin i kolskiktet. Det hjälper till att bevara träets underliggande struktur. Desto mer du bränner, ju mer motståndskraftigt blir träet. Men det gäller att hitta en balans. För bränner du för mycket så försvagar du de mekaniska strukturerna i träet. Exempelvis så vill vi inte bränna för mycket i reglarna som ska vara under bubbelpoolen. För vi vill ju att de fortfarande ska kunna bära en bubbelpool full med vatten och människor i. För trallbrädorna så vill vi ha ett ordentligt kolskikt som skyddar mot väta och sol. Samtidigt måste vi ta hänsyn till slitaget. En för tjock kolyta riskerar att nötas bort eller flagna. Efter att vi har bränt ytan så borstar vi noggrant. Så vi får väck löst sittande sot och förkolnat material. Och plötsligt så framträder en fantastisk yta där man får se träets ådring och ge ett helt annat utseende. En bonus som vi har upptäckt det är att virket blir nästan som hyvlat även om det är råsågat. Vi har använt oss av en kraftig rotborste med styva plastron som har fungerat bra på bränd gran. Den är tillräckligt styv för att avlägsna den sköra ytan men skonsam nog att inte repa träet eller exponera friskt virke. Vi har läst att man föreslår att man ska använda en stålborste, särskilt för hårdare träslag. Vi tycker att det är för aggressivt för gran och riskerar att ta bort mycket av kolskiktet. Ett annat förslag på borste är mässingsborsten som kan vara ett mellanting mellan den mer aggressiva stålborsten och snällare plastborsten som vi använt. Vårt klimat skiljer sig mycket från det japanska. Vi har längre vintrar, större temperaturskillnader och ofta mjukare träslag. Så därför behöver vi anpassa tekniken efter våra förhållanden. Vi använder gran och det är inte lika naturligt beständigt som japanskt cedar. För att kompensera detta så krävs det kanske en efterbehandling med olja. Vi tänker använda oss av rå linolja, en naturlig olja som tränger in på djupet och som fungerar väl ihop med den kolade ytan och ger ett långsiktigt skydd. När oljan oxiderar i kontakt med luften härdar den och bildar ett vattenavvisande nätverk inne i träets struktur. Detta fyller ut cellerna och minskar utrymmet för fukt att tränga in. Dessutom gör det träet mindre hygroskopiskt, alltså benäget att suga åt sig och avge vatten. På så vis ger linoljan ett långsiktigt skydd som fungerar i samspel med den brända ytan. När träet inte längre tar upp eller avger fukt i samma omfattning minskar också de inre spänningarna. Det leder till färre sprickor, mindre svällning och minskad risk för att träet vrider sig över tid. Sammanfattningsvis fungerar den här brända ytan inte bara som en passiv barriär utan som ett aktivt skydd mot flera av träets vanligaste nedbrytningsfaktorer. Resultatet blir en slitstark och ren yta med en ytfinish som är fantastiskt att både känna och titta på. Det som ledde oss in på det här med att bränna som ett sätt att öka hållbarheten på trä, det var stängselstolpar. Man vet ju att när man byggde gärdsgårdar förr i tiden så brände man nederdelen av stolpen.
Och det där funderade vi på om vi kanske också skulle börja göra. Även med de ekstolpar som vi sågar själva. Och så började vi leta efter lite mer information om den här tekniken med att bränna. Och hamnade då in på yakisugi och såg att man kunde använda det inte bara till sånt som ska vara ner i marken utan ovan jord. Det vi också då hittade, det var att Boverket, de har byggt ett nytt kontor, alltså ett stort kontorskomplex i Karlskrona. Och de har alltså använt den här yakisugi-tekniken för panelbrädorna. För att hitta ett hållbart sätt och visa på ett hållbart sätt att bygga. Och då har de ju också tagit tag i de här olika standarder och regler som behövs för olika material. Det ska ju klassificeras och det ska räknas på brandbeständighet och annat. Och det har de då alltså gjort nu för att kunna bygga sitt kontor. Och när vi sen sågade virke till våra grannar när de skulle göra odlingslådor. Du kanske har sett den filmen. Då använde de en gasolbrännare och det blev så himla snyggt. Det jag gillar är ju det här att vi kan använda vårt eget virke till däcket. Det är ju riktigt kul. Men även det här möjligheten som det innebär. Att vi kan ha olika bredder på brädorna. Och skapa ett helt annat liv i trädäcket än om vi skulle ha köpt färdigt tryckimpregnerat virke. Det här har vi ju bredder alltifrån 15 cm till 30 cm. Och det skulle jag ju aldrig ha hittat i en bygghandel heller. För det är ju också ett alternativ att man köper färdigsågat trä och sen använder den här bränningstekniken på det. Men jag gillar det. Sen hållbarheten, ja, det kan ju inte vi veta. Så att vi får väl helt enkelt göra en film om 50 eller 100 år så får vi se om det här däcket har hållit.